Ja. Han är en riktig fighter alltså. Så han övar och kämpar hårt och lär sig hela tiden. Ifall det går som jag vill på Final Jam så kommer självaste Justin Timberlake behöva packa ihop och dra när Nima kliver upp på scen sen. Ja du. Så jag har rätt stora förhoppningar på honom. Alltså det har jag verkligen. Ja. Men han har verkligen visat framfötterna på träningen och sånt där nu innan här. Så det jag känner mig ganska säker på att det kommer gå bra. Ja. Som sagt, ifall det går som jag vill alltså på Final Jam så kommer Justin Timberlake själv behöva packa ihop och dra åt helvete när Nima kliver upp på scen. Oh yeah! Ja, jag tar mig rackarns alltså.